Visst, det var inte bra innan, men det har bara blivit värre nu efter skilsmässan. Jag träffar aldrig min mamma och pappa vet inte vad jag gör nu. Tror inte att han bryr sig. Jag har försökt att få uppmärksamhet genom att sköta mig i skolan och få bra betyg och hjälpa till hemma, men jag får fortfarande ingen uppmärksamhet. Nu skiter jag allt. Du är tvungen att dö, mamma. Nu dricker pappa för att dränka sorgen. Han jobbar inte längre utan sitter hemma hela dagen och dricker. Han blir ofta aggressiv när han är full och skäller på mig då för småsaker. En gång slog han mig för att jag hade glömt att ställa upp skorna på hyllan. Jag vill inte lämna honom, men jag vill inte ha det så här längre.